Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här, och idag så ska vi återigen prata om Wiser från Schneider Electric. De var ju här och installerade en rad inbyggnadspuckar, har vi här, inbyggnadsdimmer, och här har vi då en uppkopplad lampknapp. Och i den här videon så ska vi då fokusera på det som jag själv kan installera, det som alla ni kan installera, och det är det som är framför oss här. Vi har en sensor som varnar för om det blir översvämning, till exempel i källaren eller under diskmaskinen och sådär. Vi har en temperatur- och luftfuktighetsmätare. Vi har rörelsesensorer. Vi har sensorer som känner av om dörren är öppen eller stängd. 4 stycken faktiskt. Smartplugs naturligtvis i massor. Här har vi uppkopplade lampknappar igen. Och slutligen då en inomhuskamera och en utomhuskamera. Och alla sensorer är uppkopplade via Zigbee och kamerorna då är uppkopplade via Wi-Fi. Och snabbt, skillnaden däremellan är Wi-Fi är ju det här trådlösa nätverket som våra datorer, mobiltelefoner är uppkopplade på. Medan Zigbee, det är alltså ett nätverk som skapas av enheterna själva. Så allting som har fast ström då, så de här inbyggnadspuckarna och lampknapparna där, de både ta emot och sänder ut Zigbee-signaler. Medan de batteridrivna sensorerna som har för övrigt en batteritid på ungefär 5 år. De blir en del av Zigbee-nätverket men de kan inte utöka nätverket. Och just fördel Zigbee är till exempel här att ute i garaget så är det jättesvårt att få Wi-Fi-signaler. Det går liksom inte genom väggar och genom nya väggar och sådär. Och därför så måste jag ha en extra accesspunkt där ute för det trådlösa nätverket. Medan Zigbee-enheterna, de tar sig ut här ifrån den lampknappen till den här IP44-klassade lösningen så att jag enkelt kan tända och släcka utomhusbelysningen. Men den ska inte vara på nu och det kommer naturligtvis att sättas på automatiskt när det blir mörkare här sen. Och det, mina vänner, var ju en liten parentes. Från uttaget så skickar den vidare Zigbee-signalerna rakt in i garaget till de grejerna som är där. Men nu in i värmen igen. Och med det förklarat så är det alltså dags att gå igenom Wiser-appen. Och vi ska gå ifrån hemmet till rummen till enheterna då. Och sen efter här så ska vi faktiskt också installera några av dem för att visa hur det går till att installera dem. Vi startar Wiser och här har ni då hela... alla enheter faktiskt. Det finns lite olika sätt att hantera hemmet, alltså huset då, för vi kan ju ha flera. Så det finns hamburgermenyn där uppe till vänster. Så har vi då hemhanteringen, det är den vi ska kolla på strax. Sekretesshantering, vanliga frågor är rätt intressant att titta på. Har vi några problem så varför inte gå in där och kolla om svaret finns. Förslag på förbättringar, det är ju bara att skicka in här. Wiser är ett förhållandevis nytt system så att det är ju bara att mala på så att säga. Saker man hittar om ni hittar någonting eller om ni tycker någonting bör förändras eller förbättras. Jag har redan gjort några stycken. Hemhantering, där det är alltså samma sak som att gå till trycka på Paris här då. Paris är då baserat på gatan vi bor på, har jag döpt ett träd. Den får heta precis som man vill. Så hemhantering och här har vi då Paris. Här ser vi att jag är hemägare och min hustru är, hon heter inte new member egentligen då. Så det kan vi ju, om vi vill kan vi ju ändra det. Så. Bekräfta. Där, tillbaka. Om vi då vill lägga till en medlem till exempel sonen eller någonting, så är det en kod som ska användas och vi kan då skicka den, till exempel via meddelande här, så till den som ska ha det. Så vi tar och skriver in så och skicka. Och där har han då fått meddelandet, kom instruktioner hur man ska gå tillväga och så, men det som är viktigt här är ju då den här koden WH7P6H. Och om vi då går till Wiser-appen här så ser ni att han redan har ett hem. Och det är viktigt, ni måste skapa ett hem på alla enheter innan man kan bli inbjuden till ett nytt hem. Så
Här har vi den och så tycker vi hemhantering och så lägg till eller gå med i ett hem och så är då inbjudningskoden här då. Skulle vi se, vad sa vi? VH. Sju. Jag har ju sifferminne som ingen annan har. Dåligt alltså. P6H. Och där då så är han med i hemmet då. Och då ser ni att då har han möjlighet att flytta här mellan Paris och sitt eget hem. Och det kan ju vara bra till exempel om det handlar om man har en sommarstuga eller man har flera bostäder eller vad det nu kan vara. Eller om man vill ha dela upp hemmet så bara vissa saker kommer åt från en själv och andra saker kommer åt från hela familjen. Då behöver du dock två gateways. Så vi lägger undan sonens telefon här för stunden och fortsätter kolla på vad vi med har här. Tillbaka. Så inställningar finns inte så mycket att orda om, utan vi kan välja en bakgrundsbild om vi så vill. Då är det bakgrundsbilden här uppe då. Om man vill ha den från sitt hem. Det är rätt snygg den som är här, måste jag säga. Vi har på första vyn här då så har vi, kan vi se väder. Vi kan se lite allergiinformation. PM2,5, det är alltså de här hemska små allergenerna som bara vill ont. Luftfuktighet, lufttryck och sådär. Här uppe har vi scenarier som vi strax ska kolla på. Här så har vi då alla enheter. Huvud, sovrum, vardagsrum, badrum, kök och så vidare. Kan vi scrolla. Skulle det vara så att vi inte tycker det är så här jättekul att just garageknappen då, som faktiskt nästan aldrig används för att den är automatiserad, den rörelsesensor, varför den ska vara just längst upp här, så kan vi lösa det på lite olika sätt. Vi kan hålla inne så här, så. Och sen så kan vi bara flytta den. Så. Klart. Vi kan faktiskt göra den sorteringen inne på respektive rum också. Till exempel om vi trådlös tryckknapp är en sån här som är ganska så... Den gör liksom ingenting. Den bara har fått en instruktion. Så den liksom använder vi aldrig. Så. Flytta ner den. Och så är det tryckdimmen. Ni ser att det finns pil ner på vissa saker. Till exempel på kameran, den här matsvinskameran. Så har vi då inställningarna för kameran. På vriddimmen här så har vi inställningar för hur mycket ljusstyrka det ska vara. Så allting med sådana här egna inställningar. Ljusstyrka är ju då nästan, för av och på har vi ju då här den här knappen. De får en sån pil neråt. Vill vi organisera om, eller vill vi bara ha listvy, så har vi de här tre prickarna. Längst till höger. Enhetshantering. Här har vi återigen då enhetshanteringen. Och slutligen så rumshantering. Till exempel huvudsovrum är en sån här grej. Det använder vi liksom inte i Sverige. Vem har råd med flera sovrum liksom. Så det räcker väl med att det heter sovrummet då. Så. Där har vi rumsinställningarna. Gå tillbaka till att gilla det nätet där, rutnät. När vi installerar de här grejerna så är det smart att ta ett foto på antingen den eller på bilden, lite vad vi vill. För om vi sen går in på vriddimmen här så ser ni ju att vi får lite fler inställningar. Vi kanske ska döpa om den till något väldigt mer logiskt här. Så den kan ju heta halvdimmer till exempel. Halvdimmer, halvdinner. Så, bekräfta. Och sen den här ikonen där. Den kan vi då välja från album. Och så kan vi välja att ta ett foto på vår lampa. Som den faktiskt styr. Så ja. Går vi tillbaka. Och då ser ni att det finns en bild på den. Så det går lättare att identifiera vilken lampa det är som den påverkar. Och det går igenom naturligtvis här också då på första sidan på alla enheter. Och vi var lite och berörde på det här. Längst upp till höger är liksom namn och enhetsinformation och information om vilka scenarier den är med i och sådär, automation. Här nere så har vi inställningar för
senaste nivå till exempel, det är att den ska, varje gång vi tänder den, om den ska tändas på 100% eller den nivån som vi faktiskt hade lämnat den på när vi stängde av den. Jag kan säga att i vissa sammanhang så vill man ha 100% och i vissa sammanhang vill man ha det på den gamla nivån. Så halvdimmen här, den hade alltså schema, individuellt schema, den styr sig själv och individuella inställningar. Om vi sen tar, om vi går in på kameran till exempel, så finns det naturligtvis väldigt mycket fler inställningar här. Till exempel att vi faktiskt kan styra den för att få hålla lite koll på vad som händer med de där små djuren. Vi har så vi kan spela in. Och vi har så att vi kan... Oj, inspelning pågår. Så. Kan vi se den här? Jag har provat lite som ni ser. Vi har där uppe till höger så då får vi lite... Det var albumet vi precis gick in på. Vi har inställningar för privat läge, patrulleringsläge, om den ska följa med och så. Så där har vi kan stänga av ljudet och sådär. Det kommer där också en film om där vi kollar in kamerorna väldigt noggrant i, vi faktiskt ska installera alla de här kamerorna runt om i huset och in i huset och skapa lite skalskydd och sånt så att vi ökar vår trygghet. Vi går till vardagsrummet där och sen så tar vi vardagsrumsuttag. Så ser ni då att över schemainställningar så har vi också konsumtion. Det är alltså vad då de här grejerna som är kopplade till det uttaget drar, och det är faktiskt TV och PlayStation och sådana saker. Så det är ju några kilowattimmar, men det är inte här så himla mycket kanske som man kanske kan tro. Tittar vi längst ner så har vi fyra fyrkanter och då har vi scenarier och automatiseringar som vi kan göra, och även här kan vi sortera om lite och så. Innan vi går in på den så vill jag visa en grej, det är nämligen lägg till i Siri. Så då kommer vi in på vad vi kan göra specifikt för Apple-användare. Och jag vill till exempel kanske att badrum här då ska bli en Siri shortcut. Så på så sätt så kan jag bara säga badrum. Okej. Och där så tänder vi badrummet på. Ska vi se vad vi tänder den på? Det är lite intressant. Då går vi tillbaka till scenarier här och så tar vi på badrum. Just det. Om jag säger där antingen Siri badrum eller håll in den och säger badrum, då tänds de på gemytliga 30%. Och det är lagom en morgon då. En annan sak som vi då har i macOS, det är att vi kan hitta längst ner, om vi drar till längst till vänster, trycker ändra. Trycka anpassa. Och sen så lägger vi till. Scrolla ner. Där. Wiser. Okej. Okay. Klar. Och nu så får vi då alla scenarier här nere. Så vi kan bara enkelt dra till vänster. Få upp dem. Vi kan faktiskt också få upp alla enheter. Vi ser också här att halvdimman är den bilden som vi tog. För alla Google Home-användare finns ju också möjlighet att ansluta Wiser till just Google Home. Vi trycker plusset längst upp till vänster, trycker konfigurera enheter, fungera med Google, och sen så söker vi då bara på Wiser här då. Wiser by SE är det som gäller. Trycker authorize. Och sen får vi då upp alla våra enheter som vi har kopplat till Wiser, och så är det bara att börja mappa upp dem då. Ja. Garaget. Och sen styr ni dem och kontrollerar dem och skapar vilka rutiner ni vill med, vi avbryter där så får jag göra det sen tillfälle, med Google Home precis som vanligt. Så det är riktigt smidigt. Och så var vi då tillbaka till scenario och automatiseringar. Och scenarior är ju någonting som vi själva då vill kunna aktivera. Antingen här via appen eller att vi trycker på en knapp då. Medan automatiseringar är ju någonting som baserat på att det händer någonting. Till exempel då att träd på då, om vi går in på den. Så är det helt enkelt så att en timme före solnedgången så tänds trädet. Ja. Och en timme efter soluppgång så släcks trädet. Och då har jag också då fönsterbelysning på. Och nu ser jag att jag faktiskt bara har det på en fönsterbelysning här. Så att
undrar varför den heter köksutrustning, det är ju dåligt namn. Men det är alltså den lampan där. Och så att då vill jag också lägga till att kör enhet så ska då vardagsrum, vardagsrumsfönster, uppkopplat uttag, den ska då, vad var det nu, var det på eller? Vi ska se nästa. Ja, fönsterbelysning på. Så nu går den på automatiskt och sen ska vi då stänga av det där också när, ska vi se, fönsterbelysning av. Och det är samma sak där, solen igår, soluppgång en timme efter soluppgången så ska då köket, köksutrustningslampan här ska då tända och släckas. Och då kör vi enhet och det är samma sak där, sovrummet, nej vardagsrummet och så var det då vardagsrumsfönster. Den ska då av när det blir ljust. Ett annat alternativ hade ju kunnat vara och köra den baserat på rörelsesensorn. För den har också luxmätare. Så att om när det blir mörkt och ljust så anpassas den efter det. Det är ett annat, en annan automatisering man kan. Scenarier kan i sin tur aktivera en automatisering. Till exempel så har vi då tänd hela huset. Ni ser att den är av. Alltså den går inte. Det händer ingenting 07:57. Men det vi då kan göra är att trycka på ett scenario här. Och sen så väljer jag här att lägga till en uppgift. Aktivera en aktiverad automatisering. Och så har vi då tänd hela huset. Aktivera. Släck allt. Aktivera. Nästa. Och sen så redigerar jag och säger av på automatisering. Automatisering hus. Sådär. Spara. Och sen så tar jag bara en liten trådlös knapp. Installera i hallen. Och trycker på den. Och väljer över, vad händer egentligen. Ett scenario ska gå igång. Och då är det alltså av och på automatisering. Bekräfta. Sen går det att automatisera hur mycket som helst. Till exempel om vi går till den. Och sen så trycker vi där, åtgärd. Kör vi enhet. Då tar vi masvinskameran. De vill vi verkligen ha koll på. Och då ska den gå in i patrulleringsläge. Så fort vi är inte hemma. Vi vill att den ska spela in allting. När vi inte är hemma. Ja, på. Och den ska verkligen inte. Den ska gå ut eventuellt privat läge då. Och sen har vi ett litet skalskydd. Från när vi inte är hemma. Eller det kan ju vara även när vi ligger och sover och sådär. Mer om det i nästa video om säkerhet, så kolla in den. Slutligen ska jag då visa hur man lägger in en sån här i Wiser-appen. Det kan man säga är det lilla. Vi börjar med att ta bort batteriflärpen här då. Det vill säga det som skyddar att batteriet inte går igång. Lilla plasthöljet där, så. Och sen så trycker vi på plusset här uppe till höger. Och väljer rörelsedetektorn och Wiser Gateway då. Lägg till utan installationskod. Och så står det här då, tryck 3 gånger snabbt. 1, 2, 3. Och så ska det börja blinka. Det gör den. Bekräfta att lysdioden blinkar. Starta konfiguration. Och där var rörelsedetektor nummer 3 i ordningen fixad. Vi ska byta till rörelsedetektor. Vi ska faktiskt skriva ljusdetektor. Luxdetektor kan vi skriva. Så, och så är den då i vardagsrum. Trycker vi klart. Nu ska jag sätta upp den här i smygan där. Heter det? Smygare? Vad är det för heter smygare? Ja, för jag ska nämligen experimentera att låta ljuset automatiskt tända och släckas baseras på hur mörkt det är. Och då tänker jag att in i hörnet där blir jättebra. Och de automatiseringarna, om det går bra, vi får se. Det kommer i nästa video ihop med lite andra scenarioautomatiseringar som jag vill tipsa om som jag tror funkar väldigt bra. Den här videon var ju betalt samarbete med Wiser. Länkar till där du kan anlita en elektriker, få installera det som elektriker behöver göra. Och där du kan köpa och installera det du själv kan göra. Och kombinera det då precis som jag gjort idag. Det finns i beskrivningen. Prenumerera, ge gärna en tumme upp och så hörs vi och syns vi. Hej!